så här, när man gör liksom, när man gör musik och popmusik och sånt, så ska man utgå från så jämna tal, så 2, 4, 8. Och ibland så fattar man inte det, så gör man så 3 och 5 och sånt där. Och nu kommer en sån låt. Och det här är... Det här är så jävla mycket fokus på detta från mig. Du kan lika bara gå åt helvete. En person som ska hjälpa mig är kvällens första gäst. En tjej som hjälpte oss att sjunga den här när det begav sig för många, många, många år sedan. Jane Jarl, kan du komma upp på scen? Jane! Ge en applåd för henne! Kalle, om du viftar med handen. Ja, kan inte du hämta en flaska vatten till mig? Tack. Yes! Och, vi får se hur det här går. Thank you.